Robban. Vi välkomnar er alla TV4-tittare och Bingolotto-entusiaster till den sista avdelningen. Nu är det nämligen julafton. Mm. Juhu! Oh! Det var väldigt bra. Äntligen. Och vi ska väl gratulera. Du har ju hållit på med julklappssäcken hela kvällen. Jag har ju grejat med den. Ja. Ja. Och personen som vann den. Ja, vem var det? Det ska vi se här, ser du. För om vi tittar i monitorn så kommer vi få se Kajsa Brahn från Valbo. Vad bra. 163 500 kronor. Grattis. Och de här, det kan ju bli 25 miljoner. Ja, ja, hon kan ju vinna hur mycket som helst. Ja. Kajsa, vet du? Ja, Kajsa, vet du. Ja. Ska vi göra så att vi delar ut kvällens två sista, eller sista vinsten, som är två resor till värmen. Från dopp i grytan till dopp i Medelhavet. Tänk vad skönt, få slippa vardagskravet. För 20 000 lottar vi ut en härlig semesterresa för två personer. 8 dagar på sydöstra Menorca med somriga klimatzoner. Shopping och restauranger helt nära den soldränkta stranden. Plus en fotobok värd 1000 kronor för att föreviga minnesbanden. Vi lottar ut två resor på följande serie och lottnummer. 5234, 53 721, 5234, 27 945. Ja. Resor till värmen. Om det skulle vara så, mot all förmodan, att du inte vunnit något på din lott ikväll, så har du chansen över ändå. Så är chansen ändå inte över ändå. Fyll i och skicka in din nitlott eller registrera den på bingolotto.se, så är du med i extra chansen och kan vinna hela 25 000 kronor. Du, det här med den här lådan där. Ja. Det var lite lurigt, tyckte jag. Tycker du det? Ja, det var lite på spåret kör här. Va? Ska jag läsa långsamt så får du översätta då. Miljöpartiets Åsa ger oss en stad. Mm. Dessutom kön på vår person. Mm. Som leder stat i staden. Åsa är ju Romsson. Mm. Då blir det staden Rom. Könet på personens son, Romsson. Som leder stat i staden, Vatikanstaten. Och då är det rätta svaret Franciscus av Assisi, nämligen påven. Ja. Så är det. Den du. Ja, den du. Den du. Ja, men den hade Carl-Johan klarat om vi hade haft det på spåren. Ja, vi hade dragit på 10 poäng där, kände jag. Ja, det förstår jag. Man behöver den där heliga Franciscus titt som tätt. Ja, titt som tätt. Vi hade en vinnare här i alla fall som klarade av det här, Jan Mårtensson. Jaha. Det var bra gjort. Jan Mårtensson hade koll på detta. Jan Mårtensson, det är ett bekant namn. Ja, visst, det heter ju många. Ja. Det heter... ja. Min svärfar heter Jan Mårtensson. Nej. Ja, det var den kopplingen jag ville göra. Det du tänkte. Ja. Min sons morfar. Oj. Ja, just det. Det råkar vara samma person. Det är han som har vunnit hummer och min skiva nu och alltihopa. Mm. Toppen, tycker jag. Du hade ett rim också. Ja, i all hast. Så det är väldigt trevligt. Nu är snart Bingolotto slut. Mm. Då är det bara 20 dagar kvar till Knut. Du måste ju säga. Jag vet att det står lite saker i köket. Ja? Har du lust att... Självklart. Servera det. Det är lite utan toppluva. Ja, vill du ha toppluva? Nej, jag tror jag avstår en stund. Men klädde dig bra. Och i väntan på den här serveringen så undrar jag om vi har något ytterligare där. Ja, det har vi faktiskt. Vi har Peter som skrev vårt hockeybiljettet i Daladerby. Leksand mot Mora i Globen. Här. Oj, oj, oj. Ja. Leksand-Mora, det är ju riktigt Dala-derby. Ett derby blir härby när Mora är i staden. Möter Leksand i Globen och du sitter på sjätte raden. Ja. En kan vara. Leksand mot Mora, fint.
Du sitter precis som om du hade något att leverera. Nej, jag är dödstrött nu. Det kommer inte ut något mer. Jag har en liten, den är inte bra, men nej. På en tröja. Jag tror inte jag har sagt den innan. Den smiter åt och putar ut och passar dig absolut. Det var fint. Ja, det var fint. Märktes inte alls att du är trött. Nej, inte du heller. Nej. Tack så hjärtligt. Hur blir det nu med käket därifrån? Ska du göra en sabrering möjligen? Beroende på det att vi har en alldeles speciell dag idag. Just det. Gå vänner. Det är ju drottningens födelsedag. Då kan vi gott avsluta hennes dag med att sabrera en flaska champagne. Inte här. Ska vi sätta på oss skyddsglasögonen igen nu? Vad har vi dem? Vi kan inte skjuta. Där kom den. Ja, han tog det på en tvåa alltså. Han tog den på en tvåa. Han tog den på en tvåa. Ja, sa du. Ja, det var ju det. Jag hade förväntat mig detta där. Nu närmar vi oss avslutningen av denna afton. Här uppe sitter kvällen på TV4. Och jag vill tacka er. Det har varit fantastiskt att ha er med. Och Carl-Jan häller upp champagne för att vi ska ju också titta framåt lite grann mot nyårskvällen innan vi får det här serverat. Titta här. Det är en stillbild som vi har där och då ser ni att det är Molly Lindén, Lasse Stefans, det är Brynolf och Ljung som kommer, det är Maria Lundqvist, det är Jan Rippe. Det blir en hel kväll kan jag säga med det här gänget på nyårsafton. Det kommer inte att stå still då. Visst var det här angenämt. Jag hoppas att ni blir med och tittar på nyårsafton. För det är ju så här att den här uppesittarkvällen har nu övergått i julafton. Och skål på er och tack för er medverkan. God jul! Jag tycker att vi ska säga god jul och låta denna magnifika orkester och kören ta över. God jul, Robert Wells och kompani. Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få om ditt hjärta har begärt vad du oss alla, till er alla, en riktigt god jul.
Bingolottos uppesittarkväll presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, ATG, ett spelbolag som ägs av Trav- och galoppsporten, och lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet.